Skänker du pengar till välgörande ändamål? Väldigt sällan. Vem är pinsamast att prata om? Sitt ex, kanske. Vem är den sexigaste mannen i världen? André Karring. Vad vill du uppnå? Jag vet inte, jag vill vara lika bra som André Karring. Jaja, är det något du önskat att du hade varit, att du hade varit annorlunda när du växte upp? Att jag skulle ha varit André Karring, främst. Det är nog mest det. Vad gör dig lycklig? André Karring, så. Okej. Okay. Vem skulle du vilja byta liv med för en dag? Simon Karlsson. När var du med om något pinsamt senast? Igår när jag kissade ner mig nästan. Det kom in lite droppar. Hur skulle dina grannar beskriva dig? Som rolig och högljudd. Vad vet du idag som du önskar att du visste när du var 15? Att världen är snäll. Skitsnack. Vilket är ditt bästa festivalminne? Jag har aldrig varit på festival.